Kör vi, boys! Jajamän! Bra volymknapp idag! Man hittar volymen i stereon idag. Det är högt som fan. Ja, kom igen, boys! Går vi efter dem direkt, boys? Går vi efter dem direkt? Bra! Holmbergs line up! Som det ser ut på den här turneringen nu så är det ju jag och Montén som är i båset. Och sen har vi även kontakt med Adam och Nisse där uppe på läktaren. Och då kör Montén forwards och övergripande ansvaret givetvis. Jag tar hand om backarna nu. Sen när vi kommer till JVM, då kommer Henrik vara med. Då är det han som ansvarar för backarna och coachingen av dem i matchsituation. Och då kommer jag vara... Jag kommer fortfarande vara med i båset. Montén har fortfarande forwards och övergripande. Och jag är lite mitt emellan och kommer sköta kontakten med dem uppe på läktaren. Adam och Nisse när det kommer till teckningar och ja, saker i spelet som de kan skicka ner till oss. Och även att vi kanske vill kika på någonting i periodpaus eller så. Och då kan jag se till så att det blir förberett för oss. Få ner puckarna, boys! Få ner puckarna! Ettan sätter press! Bra! Passa! Speed! Offside! Hey! Outside! Face off, outside! Hur skulle du beskriva Thomas då i båset som matchcoach? Han är väldigt lugn. På ett bra sätt, klok. Inte liksom yviga rörelser eller liksom, ja, inte hetsig på så sätt, utan lugn och smart. Där försökte de göra tecken, boys. De försökte göra tecken. Kom med på den. Och jag tycker han förmedlar liksom budskap och sådana saker på ett bra sätt. Och det är liksom hans grej. Han är inte en coach som står och skriker och liksom är hetsig så. Är du stark på tek på din forehand? Eller backhand? Ja. Jag tänkte som nu, om de har rightare. Då kan det vara svårare, kan det vara lättare för dig kanske att gå in just så än mot Olle. Så ni surrar lite med honom, just mot Skopari där, rightan där. Han triver ett lugn i laget och det är väldigt skönt, speciellt nu när vi inte spelat så bra. Så lugnar han ner när man är lite frustrerad i situationer, så det är bara positivt. Ja, bra. Synd, bra du sticker i mitten där. Det är bra. Nej, men han kommer självklart med idéer och saker som vi kan ha bättre på isen under och... i periodpausen, så man tar till sig att han säger. Boys, lyssna här. Bema, nästa gång om du får den och du kan vandra ner, gör du samma sak, men då måste du söka den ner. Så letar du han istället, för backen låser sig bara på dig. För han vet att du ska göra det. Och då måste Bema visa sig, kunde du komma ner lågt, Bema? På en backdoor. Då kommer det vara helt tomt. Ligg på deras backar, boys, ligg på backarna. Ligg på dem, boys. Upp igen, ettan upp. De har strul där uppe, boys. Upp och pressa dem. För det mesta är han lugn och allt, men klart det kan brinna till. Det kan han hos oss alla. Ut på Olofsson. Driv! Gå runt! Jag vill ha Hollander, Olofsson, Lyxell på kanten. Kom igen, gå! Jättebra, Tom. Jättebra att du sätter fart på den. Så inte vi låter dem byta. Jättebra, kanon. Nej, jag skulle säga klok och... eftertänksam på ett bra sätt, smart. Om du ser att den fastnar, försök att stanna. Grejen, och då vinner ni två mot en. För nu kommer du förbi, då kommer Ponta eller Holmberg in, då blir det två mot en mot han istället. Annars blir det två mot två. Jag förstår om du inte ser vad pucken är, men om du försöker att bromsa upp det bara. För då kan ni vinna den. Bra, Mackan. En bra byte igen, boys. Det är bra byte igen här. Vi investerar i det här, boys. Vi får betalt till slut, boys. Fortsätt göra jobbet! Bra.